Youtube next! Jag ska vara med sånt här! Three kickers! Ni ska se min frispark! Youtube next! Jag ska sätta en på mål! Vad var det här? Du kickar mitt av målet! Ingen uppvärmning! Jag går in! Ja, bara sig. Offe! Jag kommer ner igen. Det är bästa blacksig i kursen. Nej, vänta en till! Fula munda! Ja, Lode! Snacka nu mindre! Nej, det var inget proffskontrakt. Jag får målet, Lode, säger jag. Han kommer skjuta 300 meter. Det är bra, Stige. Nej!
Tjena, vem har vi här? Chris Manis. Tjena, du tränar med Öja. Vilken ålders? P01. Hur har det gått i här för er? Inte så jättebra, fast jag tycker att det har gått bra individuellt för vissa. Ja. Vilken position spelar du på? Högerback. Högerback? Mittback. Ja. Hur går det på träningen här? Vilka är era tränare här? Är det Jonas, Jim? Ja, det är de som spelar. Ja. Vad är det bästa med att spela i detta laget då, tycker du? Jag tycker laget håller ihop. Och ja, skoj och sånt. Det är bra stämning. Ja. Har du spelat i Öja länge eller? Nej, detta är första säsongen. Ja. Var spelade du innan? Jag har inte spelat någonstans än. Inte? Nej. Spelar på gatan. Ja. Ja, men det är bra det också. Ja. Hur går det för er i serien här då? Inte så bra. Nej. Inte haft en bra säsong. Vi är ungefär sist. Ja. Ja, men det är bara att kämpa på ju. Ja. Hoppas vi det blir bättringar och lycka till. Ja. Tack.